en himmelsk stad, ett paradis. Om det finns någon form av fortsättning utanför det vanliga jordiska perspektivet och livet. Finns det en fortsättning? Och hur ska vi få del av den? I nästan alla kulturer så finns det en slags tro på evigheten och speciellt att det finns ett paradis, en nirvana eller någonting man ska uppgå i en högre atmosfär, en högre kraft. Bibeln är den bok som verkligen beskriver tron på paradiset och på evigheten. Och de flesta av de bibliska gestalterna berättar ganska frimodigt om sin tro på den himmelska. Vi läser om hur både Mose och många av Abraham och de väntade på staden som skulle komma, som var byggd av Gud. Det här är ett perspektiv som jag personligen tycker är väldigt intressant att tänka på. Och framförallt kunna äga ett hopp om att få komma till den himmelska staden. I Bibeln finns det beskrivet ett fantastiskt perspektiv som verkligen kan ge dig och mig hoppet och tron på att det finns en upprättelse som gäller evighet. Du kan läsa i kapitel 21 och 22, alltså de båda kapitlen i Uppenbarelseboken, om hur Gud har byggt en stad av de ädlaste stenar och omgiven av ett paradis som lär vara en fantastisk plats. Bibeln beskrivs som en geografisk plats i yttre rymden eller kanske till och med utanför vårt solsystem eller utanför den här rymden. Det finns många fantastiska berättelser om himlen och som är nedtecknade genom historien. Några av de här berättelserna berättar bland annat att den himmelska världen beskrivs vara cirka 80 gånger större än vad jordkloten är. Och där lär det finnas alla slags miljöer, alla geografiska miljöer och alla slags djur och arter och blomster och alla slags trakter och berg och floder och allt som också finns på jorden. Men i den himmelska världen är själva staden centrum och staden är omgiven av paradiset. Och när själar kommer dit så beskriver berättelserna att de får först vistas i paradiset och där tillägna sig att kunna leva helt och fullt i kärleken från skaparen. Kunna släppa taget om allt det jordiska, alla slags negativa, bittra sår och sekteristiska avarter och allt vad det kan ha varit som de har levt inom nere på jorden. Men i den himmelska världen sker det ett upprättande. Det talas om livsträd som bär skörd 12 gånger om året. Och man äter de här frukterna och dricker ur källorna och får nytt liv och ny inspiration. Ja, berättelserna är många. Och det är faktiskt ganska många människor som har besökt den himmelska världen. Jag har forskat i det här ämnet i ett 20-tal år och samlat vittnesmål om himla resor från hela världen. Det är också många som har upplevt att det finns en motsats till himlen. Och den beskrivs i Bibeln som ett brinnande inferno, en plats av total gudsfrånvaro. Så det kallas för helvetet. Nu är det så att idag ska vi ägna oss åt att beskriva mer om den himmelska staden. Och det för mig är en fantastisk och underbar gåva ifrån Gud att jag en gång fick besöka den här platsen. Bakgrunden är den här att min fru som har varit en kristen större delen av sitt liv. Men en sån här jordnära praktisk människa som tycker att det viktiga i livet är att vara
godhjärtad och generös och hygglig och också väldigt praktisk. Det är inte alla kristna som alltid håller på och umgås med änglar och ligger i andens hänryckning och upplever extatiska ting, men som ändå älskar Herren och har ett varmt hjärta för allt det goda i livet. Jag kände inte till att min fru hade en stor problematik just med att kunna tänka sig någonting så, vad ska man säga, abstrakt och nästan overkligt som en dikt, att himlen verkligen finns på allvar. Vi hade inte pratat mycket om att hon hade liksom svårt att föreställa sig detta. Och man kan ju förstå att det inte är lätt att tänka sig in i att det kan finnas en annan plats, en annan planet där människor just nu i hundratals miljoner vistas och samtalar och existerar. Du vet ju själv hur svårt det är att bara komma ihåg hur det var när du var på semester eller när du var på en resa hemma hos någon. Likväl så är det så att när man väl är på ferien då, ja, då är man där. Då glömmer man bort något annat. Och så är det nog också med det himmelska. Att när vi är där, då släpper vi taget om det jordiska. Det är väldigt svårt att föreställa sig sådana här saker. Men jag ska försöka berätta någonting intressant för dig. Jag skulle resa bort för ett par år sedan upp till en liten församling och predika i kyrkan. Uppe i Smedjebacken i Sverige. Där finns en baptistkyrka. Jag kom dit på lördagen och hade en gudstjänst på kvällen. Och sedan skulle jag gå och lägga mig. Och så skulle jag ha möte igen klockan 11 på söndag morgon. På kvällen så går jag och lägger mig och jag ber till Gud att han ska ta hand om mig och ge mig det som är bra för mitt liv. Och jag hade inte mer än somnat. För en fullständigt otrolig kraft kom in i rummet och fyllde hela mig. Ända från fötterna upp genom hela min kropp fylldes jag av denna himmelska närvaro. Och jag upplevde bara hur jag lämnade min kropp. Jag försökte faktiskt 3 gånger ta tag i kroppen för att komma tillbaka in i den. Det var inte skrämmande, men det var ändå väldigt ovanligt det jag upplevde. För i en våldsam fart for jag rakt ut i den andliga dimensionen som jag upplevde det. Jag såg huset försvann och jag såg också hur hela jorden försvann under mig. Jag vet inte hur snabbt jag bara färdades iväg. Jag hade haft en utanför kroppen upplevelse för 25 år sedan då jag var nära att dö vid ett tillfälle. Så jag visste att det var en på gränsen upplevelse, en nära döden upplevelse också det här. Vid det tillfället så gick jag på bibelskola. Vi hade varit på ett mäktigt möte, en gudstjänst på en plats. Och jag hade vissa problem vid den där tiden med mitt hjärta. Och jag kunde få väldigt ont i bröstet och i hjärtat ibland. Och jag hade varit på den där stora gudstjänsten och upplevt en väldig välsignelse. Så när jag gick och la mig på kvällen så hände precis samma sak. Fast då var det nästan lite mera farligt kan jag väl säga. För då kände jag att det var en djup smärta i mitt hjärta och det började ringa inne i huvudet. Om du tänker precis som en klocka som ringer, som en väckarklocka någonstans långt bak i huvudet. Och när detta hände så lossnade själen ifrån kroppen. Och jag försvann ut ur rummet. Jag gick i rummet fast kroppen låg kvar på sängen. Och jag upplevde att jag var lättare än luften
Och jag seglade baklänges ut genom väggen och stannade utanför huset faktiskt. Och vid detta tillfälle då såg jag långt nedanför mig ungefär som förhistoriska fåglar, jättestora varelser som skrek och ropade ner i avgrunderna. Och jag tänkte för mig själv att det är skönt att jag tillhör Jesus, att jag är frälst. Att mina synder är förlåtna. För jag förstod att den bördan en människosjäl har av skuld och synd och rädsla för Gud, det är den synden som trycker henne neråt i avgrunden när hon dör. Och jag tänkte, ja, jag ska i varje fall inte dit ner. Så jag börjar ropa, Jesus, Jesus, jag prisar och tackar dig. Och när jag gjorde det så var det någonting inom mig som fylldes med kraft. Och jag kan säga dig att jag började färdas uppåt in i ett oerhört ljussken. Och jag sögs in i det här ljuset. Och efter en stund så hörde jag sång. En sång och en musik som var så hög, så enorm. Och jag höll på att dras in i det här ljuset. Och då kom det en kraft emot mig som träffade mig rakt i bröstet. Och någonting sa det att du måste gå tillbaka till jorden och fullborda min vilja för ditt liv. Och vid detta tillfälle, det är nu i alla fall 25 år sedan, så fördes jag ner, jag föll ner till jorden igen. Och så såg jag huset långt där nere, elevhemmet på bibelskolan. Och jag gled ner genom huset, rakt ner genom taket, genom våningarna och in i min egen kropp genom munnen. Tänk dig det. Och där fyllde jag min kropp igen och bara satte mig upp med ett ryck och sa, men vad har hänt? Och jag upplevde att jag hade varit i en nära döden upplevelse. Och jag måste säga det, min vän, att efter det har jag aldrig haft några kroppsliga besvär. Där jag känner att jag är på jorden för att utföra en uppgift. Att fullborda min faders vilja så som han vill också att du ska fullborda din vilja. Men nu här om året när Herren ryckte mig upp mot den himmelska världen igen, då blev jag inte stoppad, utan nu ville han visa mig någonting. Jag fördes in igen genom detta ofantliga ljussken och hörde den himmelska sången. Och jag landade mitt i ett jättehögt grönt, det mest levande gräs som jag har sett någonsin. Ut i det här gräset såg jag människor. De var så fantastiskt klädda. Det var kvinnor och det var män. Men jag såg också många barn som lekte där. Jag såg också en slags gosedjur. Jag kallar det för det, för jag har aldrig sett några sådana varelser. Om du tänker dig en slags hund som kanske är 7-8 meter hög med lång lurvig päls. Och massa barn som klättrar i den här pälsen som långa rep. Och de klättrade omkring i det här djuret. Och djuret hade mänskliga ögon och skrattade med mänsklig röst. Och det tyckte det var så festligt att leka med barnen. Och alla skrattade och var så glada. Det kom en skara kvinnor fram till mig. Och de hade korgar med mat och saker. Och de var klädda som man tänker sig vackra damer från 1700-talet. Med långa vackra dräkter och klänningar. Och hattar. Och jag har aldrig någonsin sett en sån vacker kvinna någonsin. Som den som kom fram och såg på mig med förundrade ögon. Och jag tänkte, men var i all världen har jag sett dessa människor? Och de hade kläder, de var blå dräkter, de var gula, de var citronfärgade, turkosa klänningar. De var inte alls bara vitklädda.
De började dansa runt omkring mig. Och du måste förstå att det är oerhört svårt att återge en sån här händelse. Så jag gör mitt bästa. De dansade som man gör runt en lillebror. Och de liksom buffade och knuffade på mig och skojade med mig, busade. Precis som lyckliga flickor som liksom har skojit med sin lillebror. Precis så var det. Och de tog emot mig. Och jag visste med ens att det där var människor som Herren hade sänt för att möta mig. Och det var människor som jag genom att be för dem på jorden, när de var gamla och sjuka och hade det svårt, nu hade kommit till himlen och var förhärligade och var helt fantastiska skapningar hos Gud. De kände igen mig, men jag kunde inte ana att någon kunde bli så förvandlad. Plötsligt så hör jag en underbar stämma mitt emellan öronen. Om man kunde tänka sig telepati, så var det som om Gud talade inne i mina tankar. Följ med, hör jag någon säga. Och jag känner att jag måste gå framåt mot en enorm stor mur. En lysande gyllene mur långt borta. Och där såg jag en väldig varelse, en ängel som såg ut som en kvinna med väldiga vingar, som landade bakom den muren. Jag beskriver det bara som jag såg det i min syn. Och jag var där och vi gick in genom en enorm port. Och jag fick veta av rösten att jag hade kommit till en av de platserna där 5 stora gospelcentraler i den himmelska världen var byggda av Gud. Där några världshistoriens främsta troende artister hade sina framträdanden och var till glädje och välsignelse för folket. Och Herren sa till mig, jag har fört dig hit för att jag vill visa dig den plats där din hustru ska bo hos mig i evigheten. Och du ska beskriva vad jag visar dig, så att hon aldrig mer behöver vara rädd. Han sa också att du vet något om himlen. Och det du vet är sant. Men du vet bara en minimal bråkdel av den härlighet som jag har berett åt alla de som älskar mitt namn. Och han berättade för mig olika saker om den där platsen där man hade dessa gospelfestivaler. Det såg ut när jag fick se in i ett sådant rum, precis som du ser en engelsk vacker gammal teater. Så här väldigt högt i tak med mängder av våningar och balkonger. Och scenen, den kunde höjas och sänkas och snurra runt. Och var och en kunde se artisten i närbild medan de sjöng dessa härliga sånger. Och tänk, det där såg jag att det var namn på varje balkong. Var och en har sin balkong där man kan ta sina vänner. Och Herren visade den plats där just min fru hade sin gospelplats just på det stället. Det låter väl intressant. Och så visade han mig att inne i den här muren var det bostäder, enorma lägenheter. Och i den lägenheten där jag fick gå in, där var det byggt med träslag. Och många träslag som jag aldrig har sett i mitt mänskliga liv. Det var inläggning av intarsia på väggar och i golv. Och det var fantastiska rum. Det är så att min fru, hon tycker väldigt mycket om olika träslag och tycker om det som kommer direkt från naturen. Och Herren sa till mig, det här blir väl fint. Det här kommer hon väl att tycka om. Vad tror du? Han var så glad, som jag säger, som en glad pojke som skulle berätta en glad nyhet. Jag tror att Gud är en entusiastisk person. Och han vill att vi ska vara lyckliga.
över det han ger oss. Och så sa han, och här har vi gjort ett sånt stort fönster så hon kan se vilka som kommer och som går och som är, hur de är klädda och vilka som går på de olika gospelkonferenserna och festivalerna. Och utanför det fönstret var det en enorm trappa som var alldeles lysande vit med den enormaste röda mattan. Och nedanför var det ett stort torg. Men jag har aldrig sett så högt i taket. Och det var en kupol av lysande glas överallt ihop. Som ett slags trädgårdsrum. Och det var så höga, flera meter höga krukor. Med växter och blomster som gick ända upp mot taket. Och överallt var det vackra bänkar och möbler. Där det satt dessa sköna människor. Och bara hade det så gott tillsammans. Och så, som bara kände igen varandra. Herren visade mig runt på olika platser. Och till slut så visade han mig att jag måste gå tillbaka till jorden. Och jag hade redan upplevt några alldeles fantastiska saker. Så att jag häpnade över detta. Och så i alla fall så fick jag lyftas tillbaka. Och när Herren rörde vid mig så lyfte jag från den himmelska staden. Precis som du tänker, man blir placerad i någon slags farkost eller någonting som bara tog tag i mig. Och förde mig blixtsnabbt tillbaka. Juff! Så gled jag ner. Och jag kom inte in i mina tankar igen förrän jag landade återigen genom min mun, fyllde hela kroppen och ryckte till. Vet du vad som hände? När jag vaknade tillbaka efter denna andehänryckning så tittade jag på klockan. Då hade jag varit borta från min kropp i 10 timmar exakt. I 10 timmar hade jag varit försvunnen utan att kunna få kontakt med den här världen. Jag lyfte telefonluren och skakande så slog jag vårt telefonnummer. Så ringde jag till min fru. Så sa jag, Agneta, sa jag, jag har upplevt någonting väldigt märkligt. Jag har besökt himlen. Och jag har fått ett budskap ifrån Jesus som gäller dig. Att du ska inte mera vara rädd. Utan det jag beskriver för dig nu kommer att hjälpa dig. Att få trygghet och få visshet om att vi är på väg till paradiset. Då hörde jag bara ett skrik på andra sidan telefon. För hon fallit av stolen och föll ner på golvet och ropade Jesus, Jesus. Hon började gråta från sitt innersta. Och till slut när hon kom tillbaka i telefonen så berättade hon följande. Hon sa, jag har suttit uppe. Sen du åkte hemifrån så satte jag uppe i natt för jag kunde inte sova. Och jag har legat på mitt ansikte i vardagsrummet hemma och gråtit till Gud. Och sagt, Gud, du måste ge mig ett bevis. För att himlen är en verklig plats. Gör någonting så att jag blir övertygad. Hur kunde jag som var 40 mil därifrån få denna upplevelse, tror du? Om det inte beror av att vi har en Gud som hör barnens böner. Om det inte finns ett paradis, hur skulle jag kunna få denna upplevelse? Jag tycker i vart fall att det är en övernaturlig insikt som gavs mig. Och det här hjälpte min fru att få en stabilitet inför evigheten. För fastän man är en godhjärtad människa, man vill göra det som är rättfärdigt. Man tror på ett gott socialt liv så kan man ändå känna långt inom sig en osäkerhet
om vart man är på väg. Och visst du har en sån osäkerhet, så vill Gud hjälpa dig. För han älskar alla själar. Och han vill ge dig visshet idag om det eviga livet. Ja, visst är det fantastiskt det vi talar om. Och vem blir inte berörd i djupet av hjärtat? Jag känner att det är en sån stor välsignelse att vi får ha det här saliga hoppet till Gud. När jag fick nåd att uppleva den himmelska världen, så gjorde jag också två erfarenheter som har varit till stor hjälp för mig personligen. Jag har arbetat i 25 år med själasorg och med många sjuka och trasiga, nedbrutna människor, och förmedlat mycket helande och förbön. Faktiskt till tiotusentals människor runt omkring. Och i himlen fick jag också se en fantastisk sak. Först vill jag berätta att jag fick se en väldigt fin flicka. Jag fick se henne som hon såg ut som en liten prinsessa. Man tänker sig en fantastiskt underbar flicka i 10-12 års åldern. Med en ljusblå vacker klänning som gick ner till fötterna. Och hon kom fram emot mig, och på båda sidor om henne stod det underbara änglar. Hon hade i sina händer ett skrin, en box. Och när hon kom nära mig så öppnade hon locken sån. Och då såg jag att i den låg det tre ädelstenar. En röd, en blå och en grön. Och hon sa till mig att dessa tre gåvor ska du få av vår fader i himlen. Och hon lyfte upp den första stenen, den röda stenen. Och hon sa att detta är en kraft att förmedla hans kärlek som är i evighet. Det alla människor i djupet av livet behöver. Och när jag rörde vid den så försvann den in i min arm. Precis som en kraft som gick in och fyllde mig på insidan. Och det är en förmåga att förmedla hans kärlek. Den kärlek som kan bota och som kan lösa upp så mycket av vår smärta. Och lyfte den andra stenen, den blå stenen. Hon sa, det här är en kraft som helbrägda gör tankelivet och förståndet i de människor som du betjänar. Och när du visar den här kraften för någon, så kommer deras tankar att bli renade och befriade och klara. Tänk så underbart att få förmedla hans rättfärdiga kärlek. Och så lyfte hon den tredje, den gröna stenen. Hon sa att den här kraften ger en förmåga att förmedla liv och helbrägdagörelse till att bryta ner döden i den mänskliga naturen. Det tycker jag är fantastiskt, att det kan bo i oss en evig kärlek, en evig rättfärdighet och så en evig läkedom. Gud vill att vi ska få ta emot underbara gåvor. Och så blev jag visad ett stort rosa hus med vita hörn. Och det var så enormt fint. Det såg ut som en vacker liten herrgård. Liksom i en vacker idyll. Och jag fick gå fram dit. Och när jag knackade på dörren och den öppnades, så såg jag min mamma. Som hade varit i himlen i flera års tid. Tänk dig det, min lilla mamma. Men nu såg hon inte gammal och sjuk och sliten ut. Utan hon såg ut som en otroligt vacker ung kvinna. Med alldeles silvervitt hår i en fantastisk frisyr. Men det var hennes ögon och hennes röst. Hon sa, min pojke, stig in. Och jag gick in. Och det såg ut som i ett litet slott. Gamla, antika möbler. Du tänker dig
som möbler från 1700-talet, rokoko, någon slags stil som var helt fantastisk. Och jag såg att i det stora rummet de förde mig in i en liten bankettsal. Där på vänster sida var det ett långt bord med glasväggar. Det var ett bord som var så tjockt och det var kanske en 5-6 meter långt. Och ungefär som du tänker det där man har juveler inne i en butik. Och hela det bordet var fyllt av föremål, av smycken. Alla var gjorda av silver. I fantastiska arbeten. Jag har aldrig sett något liknande någonsin. Och jag sa, men mamma, sa jag. Varför har du alla dessa smycken? Varför har du fått alla dessa fina ting? Ja, sa hon. Det har jag fått för att vår fader är så god mot alla. Tänk på alla de tillfällen då jag på jorden önskade att göra något för en annan människa. Då jag ville ge någonting. Då jag ville försöka trösta. Då jag så gärna skulle vilja avhjälpa någon orättfärdighet. Men då jag inte klarade av det. Då jag inte hade pengar nog. Då jag inte hade mod. Men jag ville i mitt hjärta. Och du vet, mitt hjärta värkte och blödde för dem som fick gå igenom orättvisor. Och det är sant, min mamma var så. Hon brukade gå ut i parken och sitta och prata med farbröderna som var fulla och som hade stora sprit- och alkoholproblem och sånt. Och hon försökte trösta och hjälpa och vittna om sin tro på Jesus. Men det är inte alltid vi förmår. Men hon sa, det här har jag fått av min fader. För varje gång jag önskade göra något men inte hade förmågan. Ändå har han gett mig lön för det jag bara ville göra. Det jag ville tänka gott om andra. Det har han gett mig dessa fantastiska ting för. Och jag sa, kära mamma, sa jag, låt mig få sjunga för dig. För jag brukade alltid sjunga för henne. Och många, många gånger har jag sjungit för min mamma sedan jag var liten. Sångerna jag lärde mig på Frälsningsarmén. Jag brukade stå på en stol i köket och sjunga dem för min mamma. Och hon som var med kommunfullmäktige, hon arbetade som i en kommunistisk gren av politiken. Och inte alls var troende, men hon blev skakad av att det fanns en tro i hennes son. Och jag sa, låt mig få sjunga. Och vi satte oss på några vackra soffor. Och jag började inte sjunga en av mina sånger från jorden. Och hon såg djupt in i mina ögon. Så sa hon, min pojke, låt mig också få sjunga för dig. Och jag tänkte, mamma kan ju inte sjunga någonting. Hon hade väldigt dålig sångröst och kunde inte ta en ton, som det heter. Men nu begynte hon sjunga. Och hon sjöng med en sån djup altstämma, en sån kvinnlig basröst. Som en operasångerska. Och hon sjöng en text som jag förstod, hon sjöng 3 verser. Och jag har aldrig hört den texten någonsin. Och hon sjöng en sån vacker melodi så den gick så djupt in i mig så att jag kände att jag blev fyllt utav Gud. Fyllt av sån tacksamhet till min far i himlen. Och jag kände att tiden närmade sig och jag måste gå vidare. Och vi reste oss upp och så sa hon, du ska få en sak av mig nu när du går tillbaka. Och hon tog fram ett långt silverrör. Och hon drog ut något som jag tyckte först såg ut som ett spjut. Men när hon drog ut den så såg jag att det var en herdestav. Och hon sa, den här kommer du att behöva nu.
Att vara en herde som bringar försoning mellan människorna. Att vara en herde efter hans hjärta. Att bringa hans omsorg, hans läkedom. Bringa hans värme tillbaka till jorden. Det kommer du att behöva. Bruka den efter bästa förstånd, så kommer du att klara ditt arbete. Och jag fick skiljas från min mamma och gå ut i detta bländande vita ljus. Och när jag såg mig om, så hade jag redan begynt att lyfta iväg ifrån den himmelska världen. Och jag såg bara huset försvann in i ljuset. Och jag flög tillbaka till jorden. Jag tycker det är fantastiskt att det finns en himmelsk värld. Och du som vill komma dit ska veta att Jesus har sagt att jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Du måste tro på att det är sant att Jesus dog för våra synder enligt skrifterna. Och att han på tredje dagen har uppstått från de döda. Att han bar döden och synden i sin kropp. Och han bar alla våra sjukdomar och våra smärtor. Om du vill tro på Jesus, om du vill komma till honom idag, jag är säker på att han vill ta hand om dig. Nu när jag ber för dig, så ska jag be att både du och hela din familj får församlas i den himmelska världen och komma undan den vredesdom som ska komma över jorden och över allt det som vänder Gud ryggen. Gud tvingar ju ingen att komma till himlen, men han har berett en plats, en boning, ett rum för både dig och mig. Tänk så fantastiskt det är. Tänk så fantastiskt. Min mamma, hon lever. Min syster lever. Min bror, han lever. Och vi lever tillsammans på grund av Jesus. Jag har fått se nästan hela min familj komma till Jesus. Från att ha varit sönderslagen i mörker och elände. Och jag är så oändligt tacksam. Nu vill jag be för dig. Lyft gärna din hand upp till Gud som ett tecken på att du vill ta emot hans frälsning just nu. Och medan jag ber, då kommer du att känna en kraft som fyller hela ditt rum, hela ditt väsen. Men det viktigaste av allt, det är ditt beslut att tro på Jesus av allt hjärta. Då ska du bli frälst. Då kommer Guds ande att fylla ditt liv. Och du kommer att ha ditt namn skrivet i livets bok. Låt oss nu be tillsammans. Jag ber före och du kan säga orden efter mig om du verkligen vill det. Och då kommer Gud att höra din bön. Så nu ber jag och du ber efter mig. Jesus, jag vill tro på dig. Jag vill komma till dig just nu. Jag vet att du dog för mina synder. Jag vet att du tog straffet på dig. Jag tror att du dog för alla människor. Och jag tror att du har uppstått på tredje dagen. Att du har brutit mörkrets makt över mitt liv. Jesus, jag vill ta emot dig just nu. Och jag vill erkänna dig som Herre över mitt liv. Jag vill ta emot din kraft, din heliga kraft. Och jag vill vandra tillsammans med dig i evigheten. Jag vill inte blygas och skämmas för min tro. Men jag vill att där du är, Jesus, där vill jag också vara. Min vän, om du menar detta av allt hjärta, då har du blivit frälst just nu. För Bibeln säger Johannes 1:12, åt dem som tog emot honom gav han makt att bli Guds barn. Och de som tror på hans namn. Om du tror på Jesus nu, så har du blivit frälst. Och du ska finna att evigheten, den är Guds gåva till dig. Ditt liv på jorden är bara begynnelsen. Det är bara startpunkten. Och det du sår här, det ska du hösta där.
Så ge ditt liv till honom. Planta dig i den goda åkermarken. Ge dig till Jesus och du kommer aldrig att ångra dig på att du har blivit frälst. Jag har gett dig mitt hjärtas vittnesbörd, så som jag upplevt det. Och mig har det välsignat fantastiskt mycket. Jag har aldrig ångrat på att jag begynte tro på hans namn. Han som är uppståndelsen och det eviga livet. Gud välsigne dig. Ta kontakt med oss. Skriv ditt vittnesbörd. Ge oss glädjen att få bara veta att din tro har blivit verklig. Herren vare med dig alltid, min kära.